Bra, Rasmus! Så, Rasmus! Positiva Anke! Kom igen, Hansi. Kom igen! Så är det. Fast det blev. Ah, nu måste vi sätta dem. Hoppas vi lyckas sätta den. Kom igen, Filip! Kolla.
Rasmus, Rasmus. Jag kan inte. Vänta. Vi tog hem det till slut. Alltså du anar inte, vet du, jag har som en klump här. Åh, fan det är roligt. Straffar dig jobbigt. Inte, inte alls. Vi tar kast först, grabbar. Kom igen. Det är lugnt, jag kan ta våran boll. Det kan du ta några bilder och sen skicka till mig? Thank you.